okej, okay, backa bak tiden, jag kan förklara, jag fuckade allt. Vet vi borde pratat ut, men framförallt stannat kvar, men jag drog. Allt var kaos, overload. Nu står jag vid din port och undrar mest vad fan jag gjort. Så försöker förklara, ingenting funkar, tappar balans. Kan du bara svara, ringer mascara överallt. Nu ångrar jag mig, förlåt by the way. Vill inte bara höra som vän, nu står jag och ringer på dörren igen. Som vän, då står jag och ringer på dörren igen.